Hej och välkomna till den här live-presentationen utav Maven Wireless Q4-rapport. Varmt välkommen till studion, Fredrik. Tack för det, Hugo. Jag är väldigt glad att få vara här för att presentera vår bokslutskommuniké och prata om våra resultat och vad vi åstadkommit 2023. Ja, men verkligen. Tack för det. Jätteroligt att du är här. Du kommer ju att gå igenom, precis som du säger, Q4 2023 i slideformat och sen kommer vi att avsluta med en kort frågestund. Och med det så har jag pratat klart. Nu tänker jag att du får uppvisa vad ni har åstadkommit här 2023. Tack för det. Jag tänkte ju börja med att sätta oss snabbt på kartan. Så först och främst, vilka är vi, Maven Wireless? Vi är ju då ett telekomteknikföretag. Vi utvecklar och säljer produkter för inomhus- och tunneltäckning. Och vi har då produkter både för mobiltelefoni men även för public safety, alltså blåljusradiosystem för polis och brandkår. Vi började vår resa med Maven Wireless 2016 och började sälja i Norden och snabbt över Europa. De produkter vi hade då gick ju också sälja på marknaderna i Mellanöstern och Asien, så det var dithän vi expanderade ganska snabbt. De senaste åren efter vi gjorde en IPO och gick ut på Nasdaq First North, så tog vi in kapital för att expandera in på den amerikanska marknaden, och det är där vi också håller på att expandera vår verksamhet. Marknaden, här och nu är den här marknaden för inomhus- och tunneltäckning ungefär $10 miljarder. Det är en växande marknad, den växer med dryga 6% årligen. Just nu drivs den mycket på 5G-utbyggnationen över världen, men även för blåljusradio så håller många länder på just nu att börja bygga ut helt nya radionät för blåljusradio för att även kunna täcka dataöverföring och videoöverföring. Vi har ju produkter som stödjer allt det här. Jag kommer återkomma lite mer med nya produktlanseringar i slutet på presentationen. Som jag sa så säljer vi ju då redan brett över Europa. Vi ser ju här Europa är en knappt tredjedel av världsmarknaden. APAC likaså en stor del som också är en viktig del av marknaden. Men vi ser ju framför allt rationalen på sliden här till vänster, delen vi har i Amerika, som är de facto en tredjedel av hela världsmarknaden. Och såklart, icke förvånande, så står ju bara USA för 40% av hela den amerikanska marknaden. Superviktig del i vår expansion här framöver. Om vi mappar det till var vi finns och vad vi gör här och nu, så ser vi det på kartan där vi har då Mavens egen organisation utspritt över de här regionerna. Och som vi har pratat om tidigare, vi har ju då Europa, Mellanöstern, Asien. Vi har expanderat in relativt nyligen i Australien, där vi redan har affärer i gruvindustrin, där vi nu ser möjligheter att expandera vidare på mobiltelefoni. På den amerikanska marknaden till vänster i bild så har vi gjort ytterligare satsningar. Vi har rekryterat in ytterligare en ny person på östra delen av USA, som nu kommer fokusera ännu hårdare direkt mot mobiloperatörerna i USA, alltså T-Mobile, AT&T och Verizon. Vi har ju nu nyligen, som jag nämner också i kommunikén, arbetat direkt med T-Mobile i södra regionen i USA, där vi tillsammans med dem installerat Maven-produkter på ett barnsjukhus i Texas, där vi kopplat upp, skapat täckning genom våra produkter. Slutkunderna i sjukhuset är nöjda och T-Mobile har nu gett oss ett skriftligt connection approval på de här systemen.
vilket är en viktig milstolpe för oss där vi nu kan bygga vidare på det här i södra regionen i USA. Den ytterligare satsningen här med den här rekryteringen är att vi också då ska gå vidare på centralt håll mot mobiloperatörerna för att söka ett fullt godkännande in i affärssystemet så att operatörerna själva också kan lägga order direkt på Maven Wireless. Historiken har vi här, det vi har lagt till nu är helåret 2023. Återigen viktig milstolpe det här med T-Mobile. Vi har ju också då lagt till ett antal nya patent. Framförallt har vi vuxit starkare på den indiska marknaden vad gäller patentskydd. Så det är ju också viktigt för oss att ha en heltäckande patentportfölj på den här globala marknaden. Om vi fortsätter då koppling till marknaden, jag nämnde ju då blåljus och mobiltelefoni. Vi har ju också ytterligare produkter. Vi har bland annat specialprodukter för täckning ombord på tåg som även fungerar på fartyg. Där man sätter in våran tågrepeater och skapar full täckning för mobiltelefoni på tåg och fartyg. Ganska unik lösning. Vi är en av de få i hela världen som har den här typen av produkter. Privat 5G är också ett segment som växer och kommer växa framöver. Där vi också adresserar med våra existerande produkter, men framförallt också den här nya produktlanseringen vi håller på med. Den produkten som heter Nimbus som jag kommer komma till i slutet på presentationen. Men innan dess tänkte jag prata lite om våra finansiella siffror, vad vi då åstadkommit under Q4 och på helåret. Jag är superglad att kunna presentera då våra tillväxtsiffror. Det här är nu tredje året i rad där vi mer än fördubblar våran omsättning. På helåret omsätter vi då 238 miljoner kronor. Tack vare en stark Q4 där vi levererar 78 miljoner i omsättning isolerat Q4. Det ska jämföras med Q4 föregående år, vilket var knappt 41 miljoner. Så 91% tillväxt då, kvartal till kvartal. Bruttomarginalen växer också ännu bättre. Om vi jämför bruttomarginalen Q4 mot föregående års Q4 så växer vi med 290% på bruttomarginalen och genererar nästan 34 miljoner kronor isolerat Q4. Det är tack vare vi nu har förbättrat bruttovinstmarginalen och under Q4 landar upp på 44% i bruttomarginalen. Om vi då tittar på vinst i bolaget på helåret, konsoliderad vinst per aktie är 75 öre per aktie. Vi har ju ungefär 52 miljoner aktier. Så 75 öre per aktie i vinst. Och eftersom vi nu har en så pass stark finansiell ställning i bolaget, vi har bra kassaflöden, vi har kapital säkrat för vår vidare expansion under 2024 och mer därtill, så föreslår nog styrelsen att göra en utdelning om 10 öre per aktie. Orderingången vill jag också nämna. Under Q4 så har vi en ordergång på 31 miljoner kronor. Det är något högre än Q3. Och jag har tidigare pratat om den här effekten att vi nu efter pandemin kommer in i ett normalläge med orderingång och framförallt leveranser. Vi har idag helt normaliserat supply chain och levererar nu våra standardprodukter på 8-16 veckor. Det här är 4-5 gånger snabbare än i slutet på pandemin.
Och det är därför orderingången, orderboken, nu normaliseras in i ett normalt flöde. Vi har sett att den nu har ripplat in, bottnat ur. Och vi ska därtill också lägga till, där också kommentera orderingången fortsatt i januari. Isolerat bara under januari så har vi en orderingång på 23 miljoner. Och januari anses ju vara något förkortad eftersom det är många organisationer som inte jobbar fullt ut i början på januari. Så då kan man ju tänka sig 23 är ju en tredjedel av Q1 normalt sett. Så med det sagt så återigen supply chain leveranstider helt normaliserat, vilket såklart är väldigt tacksamt. Och det är ju därför vi ser här nu på nästa slide uppe till höger den bruttovinstmarginalen om 44%. Vi ser ju den här stadiga ökningen vi har gjort post-pandemin, där vi då återhämtat bruttovinstmarginalen, där vi nu levererar förbättrad vinst kvartal efter kvartal. Orderboken ser vi då till höger och orderingången. Vi har ju den här minskande orderboken, vilket jag då menar är det här normala insvängning till normala leveranstider. Vi ser också det jag menar är den här bottningen samt uppstudsen då efter Q3, där vi nu åker uppåt igen på order intake, där vi nu ska rippla in i det normala flödet med affärer och leveranser. Geografisk nedbrytning av då leveranser och omsättning ser vi till vänster. Här ser vi ju då att vi har levererat mycket till kunder i Europa under kvartalet. Och det är hänförligt då till stora leveranser på vårt SBB-avtal i Schweiz, där vi då levererat mycket produkter till ett väldigt stort projekt vi håller på med nu med våran partner i Schweiz, vilket är Gotthardtunneln. Fantastiskt projekt. En av världens största tunnelsystem. Och till höger, som vi redan har nämnt, har vi då EBITDA-marginalen. Där vi då ser en ökande kvartal för kvartal EBITDA och även då vinstmarginalen ökanden. Däremot så har vi några procentenheter lägre under Q4 där vi landar på 21% i EBITDA vinstmarginal. Där vi har tagit extra kostnader på övriga kostnader som påverkar den här vinstmarginalen under Q4. Det är ett antal strategiska satsningar där vi jobbat och tagit hjälp av externa konsultfirmor, gjort en del simuleringar på kommande projekt för att kunna påvisa hur pass överlägsna våra system är i syfte att vinna fler kunder och fler projekt. Så det är en medveten satsning då i vidare expansionen. Den här bilden visar ju en palett av referensprojekt, egentligen exempel på de typer av vertikaler vi har. Här ser vi mycket då tunnlar, tunnelbanor. Vi har ju också mycket olika typer av byggnader. Vi har hotell, resorts, kasinon, gallerier, shoppingcenter till specialbyggnader, inomhus, alpincenter och så vidare. Uppe till höger så har vi då Gotthard Base som vi håller på att arbeta med just nu. Till vänster om den har vi också gruvindustrin. Jag nämnde att vi håller på med gruvor i Australien. Det gör vi på fler ställen, bland annat här i Sverige, LKAB, där vi jobbar med partnern Saab. Där vi då installerar våran utrustning för radiotäckning i järnmalmsgruvan i Kiruna. Vilket också är ett väldigt spännande projekt som växer. Man flyttar ju hela Kiruna stad
för att kunna exploatera vidare i den här malmfyndigheten. Så det är också ett väldigt imponerande, övergripande projekt. Ytterligare då lite större referensbeskrivningar. Vi har ju då till vänster Telenor, det är ju faktiskt vårt första stora ramavtal som jag signerade redan hösten slutet på 2018. Så det är en lång och trogen och bra kund som vi har haft ända sedan dess. Vi har förlängt avtalet och ämnar att bibehålla Telenor som kund under lång tid såklart. Vi har väldigt mycket installationer tillsammans med Telenor och faktiskt övrigt då Telia och ICE är ju inkopplade som övriga operatörer i de här systemen. Så våra system hittar man utspritt över hela Norge, mycket tunneltäckning, också en hel del specialprojekt, allt ifrån de här alpinanläggningarna till sjukhus till andra typer av byggnader i Norge. Vi har även tillsammans med Telenor utrustat alla fartyg på Hurtigruten med våra lösningar. I Turkiet så har vi då med en lokal partner byggt ut de två nyaste tunnelbanelinjerna med Mavens utrustning. Så där har vi nu brutit mark i den tunnelbanan. Det är superkul, kommit på plats på två nya linjer där. En bra tunnelbanereferens. ÖBB i Österrike, ytterligare ett viktigt ramavtal. Där vi har jobbat på redan nu ett antal år. Vi har gjort många projekt tillsammans med våra partner och slutkund i Österrike. Där vi då installerar både blåljus och cellulärsystem. Och Gotthardtunneln, den ingår ju i det här andra stora ramavtalet i central Europa, vilket är SBB i Schweiz då, som vi jobbar tillsammans med vår lokala partner Romberg. Just nu håller vi på att lansera en helt ny produktfamilj där vi har en produkt som heter Nimbus. Det är en fiber till antennprodukt. Alltså det här är vår första produkt där vi även bygger in antennelementen i remote-enheten. Så det innebär att det kommer vara mycket enklare för installatören. Man installerar den här produkten. Den är skräddarsydd för inomhustäckning med väldigt hög kapacitet. Typiskt så kan den här remote-enheten installeras uppe i taket, eller du går även att montera den på väggen. Den är designad då att matas med en fiberkabel med hög bandbredd. Vi kan bygga in upp till 4x4 MIMO 5G-täckning för hela det så kallade C-bandet. Det gör att den här produkten levererar dubbelt så mycket datakapacitet än någon jämförlig produkt som finns på marknaden idag. Och när vi nu börjar bygga ut 5G inomhus i Europa, ute i världen, då är det ju datakapacitet som är det viktiga. Så det här är en fantastisk produkt som möter behovet från marknaden vad gäller hög kapacitet på den allmänna C-bands 5G. Men inte bara det. I den här produkten, i samma produkt, så har vi också stöd för privata nät, alltså privat 5G-spektrum. Så den kan även stödja privata nät från samma produkt. Var kan man då tänka sig att den här Nimbus-produkten kan användas? Ja, typiskt är ju såklart det är för inomhustäckning. Kontorsbyggnader för där man behöver multioperatör, liknande byggnader för inomhus, även hotell, kasinon, gallerier och så vidare. Men vi ser också ett väldigt bra use case för till exempel flygplatser och liknande, där det rör sig mycket människor från alla operatörer samtidigt. Men också i tunnelbanesystem. Vi har redan idag vår Stratus-familj högeffekt som driver täckning ut i tunnelrören. Väldigt bra produkt.
Men för att komplettera ute på perrongerna där det står och väntar väldigt mycket människor och använder sina mobila terminaler eller biljetthallarna och så vidare. Där är ett typiskt område där man kan nyttja en sån här högkapacitets Nimbus-enhet för att skapa det här täckningen för det här behovet. Alltså sammanfattningsvis en produkt för den här inomhustäckning. Full kapacitet 5G, den kan kombineras även med 4G och 3G-täckning i samma enhet. Fiber till antennen, dubbla kapaciteten och så vidare. Den här produkten lanserar vi brett nu. Vi kommer vara på Mobile World Congress i Barcelona under hela nästa vecka. Där vi då lanserar den. Den här kommer vi också testköra tillsammans med nyckelkunder under kvartalet. Och vi ser att vi börjar att skeppa kommersiella produkter under Q2 i år. Det var så långt. Tack så jättemycket för en bra presentation, Fredrik. Och det trillar in en gäng frågor här på webben också. Men jag tänker att vi bara inleder med några av mina. Och för det första, 2023, det har varit en fantastisk utveckling hela året. Vad är det framförallt som har drivit den här utvecklingen? Är det några speciella projekt eller är det allmänt på marknaden? Eller vad skulle du säga är det viktigaste? Ja, men vi har gjort många viktiga saker under hela året. Framförallt så har vi ju då kommit igång ordentligt i supply chain. Vi har bottnat ur den här med problematiken post-covid. Vilket är superskönt att vi nu har det här bakom oss. Vi normaliserar bruttomarginaler. Vi normaliserar leveranskedjor och så vidare. Och kan leverera på ett mer normalt sätt. Och även köpa in material på normala priser och mer förutsägbart, vilket är superskönt. Affärsmässigt så är det ju såklart viktigt, det jag redan har nämnt, med ytterligare en milstolpe i USA med ett skriftligt godkännande från T-Mobile. Superviktig milstolpe för att komma vidare på den amerikanska expansionen. Vi har ju också då, som även pressmeddelas och pratas om tidigare, vi har ju börjat i en ny vertikal med datacenter där vi har blivit godkända via Microsofts datahallar. Och det ser jag ju bara som ett första steg. Det byggs ju datahallar från väldigt många andra bolag än Microsoft. Så jag ser det också som en väldigt spännande vertikal. Jag tycker ju också att allmänt sett marknaden kanske också blir mer och mer upplyst om att det är väldigt viktigt att man installerar robusta och säkra system. Och det är det vi också representerar från Maven Wireless. Vi utvecklar ju våra både mobiltelefonisystem men även då blåljusradiosystem som är väldigt säkra och bibehåller den här säkerhetsklassningen ända från basstationerna. Och med tanke på det man ser ute i världen nu med krig, direkta krig och konflikter, hybridkrigföring, vi har ransomware-attacker och allmänna IT-attacker, så är det extremt viktigt att kunna då erbjuda trygga och säkra system, framförallt när vi då fortsätter att digitalisera hela våra samhällen. Det är superviktigt. Och jag tycker det är jättebra att det här har kommit upp på ytterligare ny nivå där vi nu får gehör för våra säkra lösningar. Ja, och det är lustigt att du nämner lite krig och sådär. För att vi har fått en fråga här också på försvarssegmentet. Det är ju en del på marknaden som ser ökad budget. Är det här något segment som ni kan tänka er att gå in emot? Finns det någon användning för era produkter på den här marknaden? Korta svaret, ja. Vi säljer redan till försvarsrelaterade projekt. Av naturens skäl så kan jag inte ha med det på referenslistan.
Men det är definitivt en marknad för oss. Vi ser också ett ökande intresse och budgetar för det. Så ja, vi säljer redan idag till säkerhetsklassade byggnader och inom den så kallade försvarsbudgeterna. Så det görs redan idag och jag ser absolut möjligheter att expandera där. Intressant. En annan sak som du var inne på här under presentationen, det är att ni säljer både till public safety, blåljus, och till cellulära delen. Och tidigare så har vi pratat lite grann om hur splitten i intäkterna har sett ut mellan de här två segmenten. Mm. Hur har det sett ut både under 2023 i stort och sen så nu under Q4? Mm. 2023 och Q4 är ungefär detsamma. Den mixen är ungefär samma. Det är inte jättestor skillnad så mellan kvartalen 2023. Och mixen idag för oss i Maven Wireless är att vi säljer ungefär 50-50 av blåljus kontra mobilsystem. Och då ska man ju komma ihåg, om man relaterar det till den allmänna globala marknaden, den här marknaden jag relaterar till om 10 miljarder US dollar, splitten på den världsmarknaden ser annorlunda ut. Där är det drygt 80%, det är 83% av världsmarknaden är mobilsystem och 17% är blåljusrelaterade system. Så om vi tittar på vår omsättning här och nu så är vi ju tunga på blåljussystem. Så jag ser ju framöver att vi ska expandera ännu mer kraftigare på cellulärmarknaden, mobilsystem. Och det är ytterligare ett argument till vår Nimbus-lansering som jag var inne på. Den är ju riktad direkt mot mobilsystem. Och det är ju också en ytterligare en strategisk effekt av den produkten är att vi kan adressera den så kallade brownfield-marknaden. Alltså det kan vara operatörer i olika länder som redan har långa ramavtal med konkurrenter till oss för 3G, 4G, för befintliga produkter. Men den här Nimbus-produkten är ju utvecklad och konstruerad så att den kan samexistera med andra system. Så även ifall man har äldre systeminstallerare så kan vi sälja Nimbusen som ett överlagrat 5G-nät även på brownfield-marknaden helt enkelt. Så på så sätt blir den också strategiskt viktig för att skala upp vår omsättning på mobilsidan. Tänkte jag, då kan ni ju runda befintliga ramavtal lite grann. Exakt, det är tanken. Och en tanke här som både jag och tittarna har haft, det är ju bruttomarginalen. Du säger att den gynnades här utav en positiv produktmix. Mm. Kan du berätta lite grann om både den här positiva produktmixen och ungefär vilken nivå ni tänker att ni kommer ligga ish framöver? Mm. Ja, vad innebär en positiv produktmix? Ja, det innebär återigen, jag visade ju en bild på den geografiska distributionen av omsättningen där vi såg att det var tungt i Europa. Och det är för Q4 så att vi har levererat mycket produkter. Det är mycket omsättning hänförligt till det här ramavtalet med SBB i Schweiz. Så många produkter och specifikt till det här Gotthard-projektet. Och de produkterna har en god prissättning, alltså en bra bruttomarginal. Så har vi mycket leveranser på ett sådant specifikt produktmix och kontrakt. Då slår det rakt igenom under det kvartalet på bruttomarginalen. Mm. Så det kan vara sådana differenser mellan kvartalen. Så att om det slår ett antal, några procentenheter från kvartal till kvartal så är inte det så himla anmärkningsvärt. Det som är viktigt det är att titta på trenden och det är det vi kan se på i våra grafer att efter pandemin så har vi stadigt hämtat upp den här trenden så det är inte bara engångseffekter vi ser utan en stadig trend uppåt. Men återigen, man ska se det här att det inte är så konstigt att det kan slå några procentenheter från kvartal till kvartal. Nej, det där är bra att ha i bakhuvudet för det där kan göra lite skillnad. Mm. Och orderingången då? Den har ju inte utvecklats i samma hastighet som omsättningen under 2023. Så inte heller i Q4. Hur känner du kring den här utvecklingen och hur känner du om den
inför den här utvecklingen in i 2024 då? Orderingången, jag brukar använda ordet att den har normaliserats. Jag tycker det är hälsosamt att vi nu kommer tillbaka till det här normalläget i supply chain. Om vi tittar på orderingången Q4 föregående år så hade vi en extrem orderingång det kvartalet. Och den orderboken in på året var ju över 200 miljoner. Men då ska vi tänka på hur var de ordrarna öronmärkta i leveranser. Den orderingången där fanns ordrar som skulle levereras i 5 kvartal framöver. De ordrarna vi får in här och nu, de ska levereras, de är i princip taggade så fort de är färdiga, vilket innebär mellan 8-16 veckor framöver. Så den takten är ju 4-5 gånger snabbare nu. Så det är det här jag pratar om hela tiden, att vi nu kommer in i ett normalt orderläggningsförfarande. Så att det är klart att orderingången ska ju då ner och studsa upp igen på en normal nivå. Det är precis det vi ser. Vi bottnade ur i Q3. Vi klättrar upp något nu Q4 på något högre orderingång än Q3. Och jag nämner ju också nu då januari orderingång. Där vi har isolerat januari 2024 en orderingång på drygt 23 miljoner. Och då ska man också tänka att januari är ju på så sätt inte en full månad. Eftersom många organisationer inte jobbar fullt ut första veckan. Men om man då ponerar januari en tredjedel av Q1 så kan man ju snabbt få en uppfattning om var det barkar. Vart det barkar hän framöver. Mm. Och när vi ändå är inne här och pratar lite ramavtal. Du nämnde ju bland annat att ni har ett ramavtal med Telenor. Ni har också ett ramavtal med flera stycken nere i Centraleuropa. Hur mycket värde skulle uppskattningen att ni har kvar ungefär inom de här ramavtalen? På vilka ramavtal då? På Telenor eller? Nej, men jag tänker om vi tar det som aggregat liksom. Lite grann allihopa. Känner ni att ni har levererat allting på de här ramavtalen eller finns det mer att ta utav? Att avropa? Ja, just det. Mm. Ja, men det är lite olika. Det finns absolut mycket kvar att göra på de ramavtalen. Om vi tar Telenor till exempel, där har vi ju levererat ett helt ramavtal. Och nu är vi inne och gör förlängningar i 2-årscykler. Så vi förlängde ju ramavtalet då som började gälla för drygt ett år sedan. Så det är en förlängning vi arbetar på. Och ÖBB har vi nu levererat knappt halva ramavtalet. Så det finns ju drygt hälften kvar på det ramavtalet. SBB har vi kommit igång med nu då, levererat. De börjat leverera på de första 2 projekten. Så där är ju faktiskt det mesta kvar då. Mm. Sen har vi ju fler One Nordic, TDF och så vidare. Så att det finns mycket kvar och jag vill inte sätta en exakt summa för att det jag ser framför mig med alla ramavtal, det är ett långsiktigt partnerskap, precis som med Telenor. Där vi levererar våra produkter, vi har ett samarbete, vi kan till och med ta fram gemensamma nya plattformar. Vi jobbar tillsammans för ett långsiktigt samarbete. Så jag ser det inte som någonting som ska levereras och avslutas utan någonting som ska fortsätta in i framtiden. Så jag tänker mig ett flöde och plus att vi ska lägga till fler antingen ramavtal eller då såna här större affärer, upphandlingar som kanske till exempel stora flygplatser eller tunnelbanor. Mm. Så jag vill ogärna liksom sätta en exakt siffra, det här är kvar att leverera. Jag ser det att det finns det kanske inte en oändlighet men mycket mer att göra hos alla ramavtal. Mm. Alla ramavtal ska fortsätta. Just det, levande materia som fortsätter absolut framåt. Och sen så en sak som är lite extra intressant här. Vi har pratat om USA tidigare. Vi har också pratat om att ni har gjort kasinon där. Nu kommer det också med sjukhus och ni pratar T-Mobile. Hur känns utvecklingen på den amerikanska marknaden? Ja, men amerikanska marknaden är jättespännande återigen för det är ju faktiskt de facto den största enskilda marknaden i hela världen. Det är en tredjedel av världsmarknaden. Och om vi tar hela Amerika av den så är 40%
finns bara i USA. Så USA isolerat är ju det mest spännande landet i hela världen att göra affärer på. Och jag tycker det är superkul att vi nu har gjort det här samarbetet med T-Mobile i Texas, att vi fått the connection approval. Det är ett avstamp och ta det vidare. Utöka samarbetet, gå in på centralnivå med T-Mobile, men inte glömma bort de andra, AT&T och Verizon också, såklart, som vi också jobbar mot. De är stora aktörer, de du precis nämnde inom cellulärmarknaden. Definitivt. Och om vi håller oss kvar lite grann i USA, därför där har ni också ett par konkurrenter. Hur ser konkurrensbilden ut, skulle du säga? USA då, det är lite splittrat faktiskt, om vi jämför USA kontra övriga världen. Eftersom USA finns det ett antal starka spelare i USA som bara opererar i Nordamerika. Jag tänker framförallt på bolag som ADRF, jag tänker på bolag som Corning, som egentligen kommer från fiberindustrin. Man kan relatera till ett svenskt bolag, Hexatronic, fast Corning har också då DAS och repeatrar. De har också lite andra obskyra produkter som de här Gorilla Glasses till terminaler och så vidare. Men de har också DAS och repeatrar. Och det här är bolag som för våra produkter i princip bara opererar på nordamerikanska marknaden. Så det blir lite speciellt där vad gäller konkurrenter. Men sen har vi också då de här globala konkurrenterna som givetvis också finns i USA. Jag tänker framförallt på CommScope. CommScope som traditionellt har varit den här marknadsledaren under väldigt lång tid, ägt en tredjedel av marknaden. Jag tror jag har pratat om det tidigare att CommScope som koncern har finansiellt rätt stora utmaningar, då de har haft en strategi att växa med förvärv och varit helt lånebaserade. Med då väldigt höga räntenivåer på amerikanska marknaden, de är ju ett bra jack ovan Sverige, så har man stora utmaningar på koncernnivå med kostnader för det här och ligger inne med besparingsprogram och så vidare, vilket vi ser ute på marknaden när vi pratar med integratörer och kunder där ute, där det kommer upp fler och fler frågetecken om den här leverantören, vad som kommer hända med dem långsiktigt. Kommer de behöva göra besparingar även inom det här produktsegmentet? Vad kan en kund förvänta sig? Så att det är ju klart positivt för våran del när vi ska bryta mark där. Så att där CommScope-marknaderna och kunderna blir porösare för oss. Sen finns det ytterligare andra globala konkurrenter. Det finns en koreansk spelare som heter Solid. De säljer inga blåljussystem. De säljer, har kanske en begränsad portfölj på så sätt att de satsar bara på väldigt högvolymprodukter. Då tittar ju de såklart på USA. De är inne på de stora marknaderna i Europa och Asien. Men säger ofta nej till specialanpassade system. Men vi möter dem på de här marknaderna också. Och det går bra för de här koreanska spelarna eftersom de satsar på volymprodukter. De har närheten i Asien och kan producera billigare i större volymer och kan då prissätta sina produkter på ett attraktivt sätt capexmässigt. Så har vi kunder som mest sneglar på själva capex-investeringen och inte tittar på helhetskostnaden och effekterna och kanske inte så brydd i övrigt, då kan det vara en utmaning att bryta in sig på en sådan kund. Det kan jag förstå. Och en fråga här också. Nimbus, du nämnde att den produkten är unik, världsunik. Hur kommer det sig att ingen av konkurrenterna har utvecklat en sån här typ av produkt? Alltså här, konkurrenterna har liknande produkter. Konkurrenterna har liknande lågeffekts DAS remotes som man kan mata med fiber eller liknande.
Det som gör oss unika, det är att vi kan då stödja det här 4x4 MIMO, fulla bandbredder på C-bandet, vilket konkurrenterna inte kan. I dagsläget har jag bara sett den vassaste konkurrent som kan erbjuda 2x2 MIMO för delar i C-bandet. Det innebär att ska en konkurrent installera samma funktionalitet och bandbredd som en Nimbus-produkt kan göra från oss, så bör de installera åtminstone 2 burkar. Det gör ju våran lösning extremt attraktiv, såklart, både prismässigt, installationsmässigt och så vidare. Absolut. Det tar mindre plats dessutom, en sån sak. Och kassaflödena, de har vi sett verkligen kommit igenom. Det är något vi har sett här under hela året, hur er affärsmodell verkligen har tydliggjorts. Att ni har skalbarheten, och det här kommer också synas sen i kassaflödet. Därför så har ni beslutat att göra utdelning, precis som vi sa. Ska man förvänta sig att ni kommer bli ett utdelningsbolag? Eller kommer ni använda pengarna för M&A? Eller hur tänker ni kring kassaflödena här framöver? Mm. Jag vill inte här och nu spekulera i utdelningar kommande år. Men jag kan då konstatera att vi har haft diskussioner även med styrelsen just angående utdelning i år. Där vi då ser att vi har ju då en konsoliderad vinst per aktie på 75 öre. Vi ser ju också, vi har ju då såklart en plan för 2024 med fortsatt expansion organiskt, där vi vet vilka satsningar vi ska göra och vad de kostar och så vidare. När vi då har finansierat upp hela året och alla aktiviteter och även har marginaler, så ser vi att vi har ju utrymme kvar ändå. Och det är därför vi nu kan föreslå den här utdelningen då, och är väldigt bekväma med den då. Så att det är ett beslut här och nu som har gjorts givet de ramarna. Och sen vad gäller förvärv, så har jag också pratat om det tidigare, att vi har ju vår grundläggande strategiska plan där vi då ska växa vidare organiskt. Men vi tittar ju kontinuerligt också på strategiska förvärv, vad det nu kan vara. Det kan vara att köpa oss snabbare access till en viss marknad genom kanske några äldre produkter eller system eller kontrakt eller vad det nu må vara. Det analyseras kontinuerligt. Vi ligger inte i någon slutförhandling här och nu. Men vi tittar på det kontinuerligt. Spännande. Kassaflödena kommer om ni fortsätter så här, och det ska bara distribueras. Så får vi se lite grann hur. Och avslutningsvis här då. Du pratar om att ni håller på att investera för 2024. Vad ska man förvänta sig, eller vad förväntar du dig av 2024? Jag förväntar mig att 5G-utbyggnationen av inomhussystem ska ta fart mer. Vi har ju sett nu då ute i världen att det byggs 5G framförallt på makro, alltså utomhustäckning. Det jag ser framför mig nu är att inomhustäckning med hög kapacitet, då krävs det här högre frekvensbandet, C-bandet, med 2x2, 4x4 MIMO, full bandbredd för alla operatörer. Det ser jag att ska börja ta fart i år. Och det är därför vi har tajmat in den här produktlanseringen med Nimbus-plattformen, som ska adressera den här utbyggnationen. Så det blir superspännande. Jag ser ju att både Asien och USA ligger före i den utbyggnationen än vad Europa gör. Så att det är bra att vi har den geografiska spridningen, att vi är ute överallt då. Men det blir superspännande att följa med det. Och även det faktum att vi erbjuder också då stöd för de här privata näten i den här Nimbus. Det sker en hel del nu ute i ett antal länder, där man då kan börja operera privata 5G-nät då. Som till exempel ett fabriksbolag som vill operera sitt egna 5G-nät i sina fabriker till exempel. Klassiskt exempel för att styra sin verksamhet. Så det kommer förmodligen ta mer fart under året. Det är dit vi ser att trenderna går inom
inom industri framförallt som ni nu nämnde. Tack så jättemycket Fredrik för en väldigt bra genomgång utav hela år och avslutet på året och framförallt när vi tittar in i 2024. Och tack så jättemycket till alla som har tittat och för era frågor. Har ni några frågor om Maven Wireless så är ni varmt välkomna att höra av er till mig på hugo.lijo@carnegie.se. Tack för att ni har tittat och tack Fredrik. Tack så mycket Hugo och tack allihopa.